Ja, nu är det UG, en gick UG. Oh, what the fuck? Get one tap, det är bra. Så, snyggt. Jag säger den till. Pika din fläskläpp! Vart är han? Han är där som polare då. Död. Jag tänkte att han var där. Död. Hello, where are you from? Okej. Okay. Oh! What the fuck? Nice saves. Vad fan hände precis? Det är lugnt, det är bara 50 sekunder för att jag ödde. Det är det! Jag kom med. Nej, jag fick 3! Men snälla. Balkon. Pappa. Vad är det som händer? Det här är svinkul. En till ace, du driver med mig. En till ace. Men... Så han kör runt med PP Bison istället? Nej, du... Ta och fight dem så länge. Det var inte meningen. Men det är lugnt, du har sen då. Vadå, 31 kills första? Ja, tack för att du delar med dig! Det där är så jävla bullshit. Den... Oh. Oh, we don't get it. Are you kidding me? Nej, jag kan inte spela, jag får panik! Nej! Du driver! Jag har 13 frames! Nej, nej, va? Du driver inte nu! Jaha, oh my god, jag har 7! Jag hade 3! Jag hade... Va? Kolla på mig! Jag kan röra mig! Men va? What the fuck? Va? Vi behöver mycket high quality metal, eller? Jag får det ner till pizza och andas in och typ har ätit mycket mat så blir jag sån. Det är mycket kvalitet. For this, for fuck's sake! Like, who said no? What? Can you look straight down? What? What? I helped Tom mother got cancer for Christmas. Ouch.
You just dig an axe out of his skull like, oh yeah, my bad. Not bad. Oopsie. Oh my god. Kan han amma göra så här? What the fuck? Fuck you. Oh my god. Jag vet inte så står jag. Roger, T-posa för mig! What the fuck? Gör det för fan. Ja! Gå runt lite. Jag vill också se. What the fuck? Åh, det där är skitkul. Ska Discord. Men. Detta är ju sjukt! Det här är så fucking aid så att det finns inte. Nu kommer jag gå och stampa på min eld. Jävla horunge! Andra gången det där händer. Döda ninjor, eller hur? Ja, då kör vi den här, för jag tror det är garanterat att ninjor kommer. Ska ni bugga in i tåget? Jag tog den. Åh! Oh! Den här. Jag ville inte göra det där. Det var jätteläskigt. Hjälp! Och satan vilka soldater som kommer där mot dig. De är skitliga. Åh jävlar! Ser ni hur han flyger eller? Vem? Åh jävlar! Vad har du för dator?